Visste du att om man använder den här adaptern som finns för iPhone, alltså från Lightning till USB, som egentligen är till för att du ska kunna ta en, en kamera med USB ut och plugga rakt in i din, i din telefon. Alltså den du använder istället för att um, gå över ett, um, ett SD-kort. Visste du att den går att använda för mikrofoner också? Som i det här fallet till exempel när jag sitter med den här feta röde och Det är naturligtvis inte meningen att jag ska köra den handhållen så, här, men det är för att skapa lite, lite dynamik och lite kul i bilden. Um, för så här är det nu att det börjar dra ihop sig emot 'En sak idag' säsong 2. Och det kommer att bli ganska mycket annorlunda faktiskt. och Det betyder att det är rätt mycket work in progress nu med att testa lite olika saker. Men en sak jag skulle vilja ha input på direkt, det kommer säkert fler frågor innan jag kickar igång planerat veckan efter valet, alltså eh, två veckor in i september. Eh, en fråga jag vill ställa direkt är det här med vertikal video. Jag vet ju att vi inte gillar det egentligen. Men ska man in på IGTV, alltså Instagrams tv-format, ska det funka och vara optimerat i Facebook-flöde och så vidare, så är det ju tyvärr det här formatet som gäller. Och det ser lite sunkigt ut på YouTube. Det kommer att se skit ut för DeepEd när han sitter på lördag förmiddagen och ska titta i kapp veckans en sak idag på sin 70 tummar eller vad det nu är han har om han inte ställer den på högkant. Men rent generellt så känns det som att det är dags att börja göra den här trade-offen. I synnerhet som en sak idag kommer att fortsätta handla om, om, om ljud i första hand. Alltså det, det blir, det kommer fortfarande vara talking head liksom så här men, men ljudet ska, ska vara i fokus. Och då blir det kanske ändå så att de allra flesta lyssnar mer och mer på podden istället för att titta på videon och sådär. Jag vet inte, men jag tar gärna emot era synpunkter. Um, som gammal fotograf så skaver du gå ifrån horisontellt läge och jag tycker fortfarande att vertikal video på många sätt är en styggelse. Men det är kanske är dags att ge sig. Vad säger du?